Ja, men jag spelar den här. Det kommer just fram från 20 år. Och säkert så har jag gjort en nya bok. Jag tyckte den var skitbra. Så jag nästan bajsar på mig. Idag ska vi laga fläskkanin på fläskkanin som 20 år tillsammans med folk. Och då diskar den här feta fula formen. Hon ska ha en fläskkanin som ska vara i. Jag tar handduken här. Är det luft? Kan du vara tyst? Det är dagens gäster, Marita Jönsson och Ken Olle Pettersson. Och han ska hjälpa mig att laga den här fula maträtten. För att jag kan inte laga mat fast jag är kopp och utbildad i 30 år. Nu lägger jag den här saften här och sen tar jag ut den här fula fläskkanin. Jag har inte den där inne. Jo, det har jag. Nu är det tyst med dig. Så. Då börjar jag med att tvätta händerna. Det är viktigt, annars får jag cancer 5 år tidigare. Skit spelar mycket stor roll. Åh, förresten, det är 2050 och Jesus skulle komma tillbaka med all hel med honom. Nu tvättar jag händerna här. Så inte jag får cancer 5 år tidigare. Gästerna står och skrattar, men de har ingenting. De är nyfiga igår. De är uppfödda genom en glaskub och hennes mormor skulle säga när hon skulle se ut. Fy fan alltså, fy fan. Jag får se nu som är genom en kloning. Och han är framtagen ur en giraffhinna. Så. Då tar vi av den här fula plasten ifrån den här fula steken. Vad skrattar du för? Du är också din glaskalde. Du är hemskande sig. Jag får lita sin mormor. Nu skär vi av den. Nej, de ska vara på de banden. De ska vara kvar på de här banden, så kom ihåg det så. Nu lägger jag på den här fula saken. Bort länge. Den skulle ju vara tänkt. Papper ska man skriva på det så man inte något jävla pappersmöj. Eller paletten? Ja. Men det går att göra ändå. Det brukar pappa göra. Nu är det på den satan. Så, vad sa du nu att jag skulle göra? Jag skulle skriva om det. Vadå? Salt och vitpeppar. Har du grillskida också? Ja! Då tar vi lite grillskida på den här fula saken. Som ska bli jättegod och fin att äta. Alltså just du. Jag trodde jag skulle vilja äta den. Yeah. Nu är det tyst med dig, kvinna. Den är ju för dig. Ja. Så tar vi den här. Jag ska börja. Vänder på den jäveln och skyller på den något till. Hör inte vad resonemang. Jag har satt efter 2 timmar. Och häller på extra krydda på röven. Jag kallar den. Och så vänder vi den. Du ska säga att du är trevlig. Ja, salt. Du inte bara har det här inne. Nej, ta bara salt. Vad fan har jag salt? Det är det där inte. Vad fan har jag saltet? Det har jag saltet. Och så lägger vi på lite salt på den här fula saken. Höpp, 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 höpp. Så. Ja, nu ska jag vända. Ja. Vad fan är det? En kälkniv. Nej, skaffa dig. Så lite extra glittriga. Ja, det räcker. Ja. Ska du skära med den? Ja. Du får diska den. Vad gör du? Den får kött inte skära. Då är människor som är födda i glasskålar och kan inget annat. Okej, vad ska jag göra nu? Ja. Margarin. Stekmargarin. Margarin. Margarin. Mergin margarin. Ska du ta den här jäveln? Lägg tillbaka kniven, kvinna. Vad gjorde du? Du har smört kniven. Jag lägger den här som jag har. Så skär jag. Så, hur mycket ska jag ta? Ja, låt. Ta några stycken. Sådär. Jag ser så den. Hej och välkommen, vi har avbrottet var en stund och vi har precis gjort den här fula steken. Gästerna ringde för att jag kan kräka den här. Men skitsamma, nu ska vi ha ut den jäveln och jävlas jävlas jäveln. Så var det jag. Kalahut. Nu tar vi ut den här. Nu måste jag ha en extra handduk för att man inte bränner sig om näven. Jo!
sådär, nu är den fula spiken fula lite. Då den fula ungen som den fula jäveln är fula, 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 fula. Så, nu ska vi kolla så det inte är blod. Och man säger, så, tar man tag i den så, skär in i den djupaste, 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 djupaste. Och kolla så att det inte är blod. Och det visar sig att det inte är blod någonstans. Den är helt jävla motherfucking färdig. Men hur var det nu man gjorde sås? Först tar man den här fula skärbrädan. Kan du backa, komma? Jag ska lägga upp steken där. Men du får backa så att jag kommer hit. Så, filma här. Du kan filma mig nu igen. Så, och så tar du steken så här. Och så lägger du upp den här på skärbrädan. Titta så läcker den ser ut. Mon amour, halabri. Så, hur var det nu man gjorde en sås? Men som sagt, man tar en skål jävel. Här är en skål jävel. Så, tar man den där. Så, och så fyller man den med icke vad vet fan. Nu ska vi ta ett deciliter mått som jag kallar deciliter mått. Jag har inga redig deciliter mått eftersom jag aldrig har lagat mat i bilar för att laga mer än 30 år. Skitsamma. Jag tar lite vatten sådär. En jävel. Det är hål i vatten. Skitsamma. Vi tar en. Skulle vara hål i den. Det är bra timing. Sätter vi den jäveln där. Och så tänker hål i den också. Nej, det är din. Så är inget hål. Vet du mjöl? Helvete. Så. Tar vi en sked. Och så lägger vi i en. Och motherfucking två. Så. Sen ska vi ta en visp. Ja. Och så rör vi runt här i. Tills mjölet inte syns längre. Så, nu syns inte mjöl längre. Se så fin vit yta. Sedan efter det så du kan filma hit nu din jävel. Nu ska vi hitta en liten smart liten gryta. Den här fina grytan blir bra. Så nu ställer vi den här och sätter pannan på perfekt värme. Den ja. Och så häller vi iskatt. Att du får akta så inte den här i värme. Så. Hur ska man sila det först? Det är massa fett och grejer, det ska man inte sila det först. Kan du komma in? Ja, nu ska jag inte sila bort. Du menar dörrslagg? Ja, alltså det kallas för spegelsil i normala fokus. Du menar sån? Ja. Håll, medan jag häller i svart. Det här är Kajsa Lulasson. Hon är inhyrd polska. Inhyrd polska? Ja, du får komma hit och ska hälla i grytan här. Ja, men ja, det är samma. Det är du som vet bäst. Kanske inte, men. Så rör vi runt här lite. Kolla här nämligen. Kan du pausa? Det kommer en reklam nu. Har reklamen kommit än? Nej. Ge mig reklam! Hej och välkommen tillbaka. Nu har vi varmt upp det här spat. Möget lite. Drygt och vitt rang med en massa blablabla. Och när det håller på att värmas upp, eftersom jag inte är någon matlagningskock, så börjar jag dra åt helvete, men det gör jag inte. Jag kommer inte bara åt helvete. Nu ska vi ta det här sparmaliknande sparmagrejet här. Det är en sparma, men inte sparma.
Du häller i det i här för att göra såsen tjock och fin och att det går att äta. Så, och så, den är så vacken i här alltså. Vi får nog ta mer. Mitt dag sitter här! Vi får nog ta mer mjölk. Så. Använd mått! Titta där! Ska använda mått för det ska inte bli tjockt. Använd annars får du klumpa i dem, du använder för mycket mjölk. Det är därför jag rör som en vidrig kvinna. Det är gott med sås som bara får mjölk. Nej. Nej, typ. Huvudsaken är att du får mat överhuvudtaget, så håll tyst nu. Jag tror ingen det. Bra, har inte in hela polskarna och jävla åsikter idag. Inte i mitt kök. Nej. Visst är du utanför köket. Prata på! Mm. Hallå? Varför du är kär i henne ska du inte filma henne? Ja, så gör hemligheten. Går jag bad med honom? Hon är billig, 100 kronor i timmen. 100 kronor. Jag tyckte jag 10, men visst. Jag bara skojar. Nu ska vi ta lite vitpeppar i mjölet. Eller i såsen. I mjölet. Så tar jag av den här. Det är inget mjöl i det. Du ska filma mig, inte såsen. När jag rör om i såsen kan du filma såsen. Men inte fyra såsen. Nu så du filmar du mig. Och inte såsen. Så nu börjar det koka här som i helvete. Nu kan du filma såsen. Här är lite vitpeppar så här. Ja, det är vitpeppar jag. Så. Så att den inte blir helt jävla smaklös. Smaka av såsen. Det kan du göra. Ja, det ska jag göra det. För liksom om någon dör. Det verkar vara du som är programledare. Och filma inte henne, sa jag. Filma henne kan du göra när hon står i köket. Mm. Skönt. Att du har säkert använt alldeles för mycket mjöl. Kom ihåg att vad jag får lära dig att det är sked på svenska. Kolla, du bara hänger. Smakar den. Jag använder alldeles för mycket mjöl. Jag tar lite mer vatten. Och sen salt. Nej, vänta mig. Vatten och salt. Och jag har för mycket mjöl. Det är liksom ska en sås se ut så här. Ja, det ser ut så. Det är som snor liksom. Okej. Du kan ta lite mer. Lite mer. Så, jättebra. Och så salt sen. Måste du filma såsen hela tiden? Det är det som är mest intressant att rita på livet. Snorsåsen, jag tar lite mer. Det är en hel jävla sås också. Det är liksom inte någon liten gräsplätt. Kan man ha sås på gräsplätt? Det är bara något nytt. Gräsplätt! Jag vet inte. Mm. Vad? Smakar som något som kommer ur min lillbrors blöja. Alltså det smakar bara för mycket mjöl. Ta lite mer vatten så att den blir lite halvvattnig. Alltså det smakar. Det är sanglig konsistens på den och det är liksom smakar riktigt som det ska. Varför inte det försöket? Har du ingen buljongtärning eller något? Yes. Nej. Alltså det existerar typ två olika kryddsorter i detta kök. Nej, svartpeppar och grillkrydda och salt och vitpeppar. Ja, det är fyra. Congratulations. Vadå, ska du ha grillkrydda också? Jag tar heller lite sånt i. Är det du? Ja, kolla, kolla nu, det är sån saggekonsistent på det. Det är inte din saggekonsistent längre. Nej. Okej, då smakar vi här då. Halle! Måste tillbe såsen innan vi smakar. Jo. Nu var det faktiskt bättre. Okej. Okay. Nu är det inte helt miss. Smaka Danne. Är det perfekt eller? Alltså salt. Det är inget salt i det. Nils, du får smaka lite. Men hon gör såsen så jag gör upp och börjar skära steken istället. Om vi skiftar ser du ställer det här så ställer den här.
Och jag ska skära steket. Den och vad passar det till framme? Där är det. Du måste filma mig göra! Ställ dig där! Tröga fotograf, jävlar. Han är också beställd från Polen. Nej, beställd från Polen är inte så. Nej. Vi beställer från Polen. Inte Marita Jakobsson och Peter Olle gör Olleson eller Olle Wertisson eller vad fan. Jag är polska så är det fan gott människa. Gott människa. Det är klart jag kan inte laga mat. Nej. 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 Det var hennes drag. Nej. Ser jag ut som en husnegel? Ser jag ut som en husnegel? Ni är från Polen så. Man är inte, det finns en neger i Polen till oss här. Nej, men jag har fet näsa. Har jag fet näsa? Nej. Jag har mindre näsa än du har. Och du tycker jag har fet näsa. Vad har inte du då? Om hon inte har reda på svaret så... Nu tar vi av det här fula nätet. Du spottar inte linga på mig nu. Nu tar vi av det här fula nätet. Nu ska vi skära steken. Du får filma steken, ditt as! Inte nätet. Vi är lagom bitar efter det. Du ser nätmärkena. Ser du? Jag jobbar som kock i 30 år. Och jag vet inte vad kock är för något. Stjärnmärkena skär efter märkena. Så blir det ju någorlunda bra. Förstår du? Det är liksom det som är ganska mycket meningen. Skär du sådär? Jag skär på mitt eget sätt så håll käft. Innan jag nitar dig. Nej, snälla. Säg inte att jag också måste skära köttet. Vi tar en kort reklampaus. Redan? Jag har precis börjat. Reklampaus har jag om du vill ha kvar ditt jobb. Hej, det blev talibankrig mellan polskan och den andra polsken saken. Den andra polskan har gått byta binda över vad hon nu gör. Och vi har precis ätit färdigt här och de två som jag råkar spy på har kommit tillbaka. Peter Olof eller någonting och Marita Jönsson är född i en skål. Okej, vad tyckte ni om maten? Filma dem, din as, där! Var maten god? Okej. Vad tycker du, min polske fotograf? Maten god? Var maten god? Ja, den var god. Var maten god? Jag väntar på henne. Ja. Var maten god? Helt okej. Okej. Okay. Det vi har tillagat idag, det är stek. Inte så nära. Det är stek. Och med sås. Och den... Kan du sluta med det där? Och den polska fotografen hade limon i sin mat, men det hade inte vi. Och han blev sugen när hon klättade i huvudet på mig. Du måste filma tallrikarna. Jag ska bara se om jag har haft mat. Det är det sista jag fattar nu. Och jag gjorde på fritt med lite klick margarin mellan. Och ja. Är du färdig eller? Ja. Så att den här maten blev lyckad och blev bara gjord av med hjälp av min... Med hjälp av min polska husneger och min polska fotograf, den här mannen. Ditt sista jobb också, du vet. Ja, så att jag tackar för mig för den här fula, äckliga matlagningen. Det var allt från mig. Det är challa, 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 challa. Daniel Kock. Hej då. Men hej då, sa jag. Du är så...